fullsatt i tornhallen och fullt ös bland körsångare och de unisona sångarna som sitter här i Sundsvall i tornhallen. Välkommen hit till en ny allsångskonsertserie. Det är, tror jag, 12:e året som vi håller på och uppemot, ja, det är 60 program som vi har gjort. Och i år har det varit väldigt mycket Evert Taube och fattas bara, det är ju 100-årsjubileum. Evert Taube, 100 år. KFUM-kören ska ta och leverera en sång som heter Vals i Valparaiso. Evert Taube först i programmet, och ni som har varit med tidigare i den här serien, ni vet att vi har många gäster, gästsolister i våra program, och det har vi också den här gången. Jag är jätteglad att få presentera ifrån Malmö, Åtta Glas! Det lyser som ett hellregn, men jag är lika glad för det. Rabbala hajda bajda haj. Hur hungrig är en tia idag? En tia är en spänn. Om du har en tusenlapp kvar, gå på krogen för den. Men gå ensam, en drinken blir för du är jättelack. Bara betala och se tack. Vågar du att ropa oj och ack. Sjung en liten glad blues. En glad blues. En glad blues. Skippa stressen. Så, blir glad, blir glad. Håll tungsbyspressen. Så, blir glad, blir glad. Bryt deprimessen. Så, blir glad, blir glad. Var inte ledsen. Då, blir glad. Då, blir glad, blir glad, blir glad, blir glad, blir glad. Med alla fina vatten ryggen. Då, blir glad. Det som är tala kala hyggen. Då, blir glad. Glöm alla fula nya byggen. Då, blir glad. Slå bort den som du slår mot myggen. Då, blir glad. Till dig en annan bild i smygen. Då, blir glad. Då, blir glad.
Brilla, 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 och segelhotar. Brilla, samma bad, dixilotar. Brilla, hör handpillade skär. Brilla, åh, tänk på tjejer. Brilla, er tjej, tänk på mig här. Då, brilla, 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 skratta bort sorgen. Det är andra ord jag menar. Det är vad det är. F-B-O-I-G-K-L-M-N-O-R-A. Vilken sång! Nu blir man verkligen glad. Välkommen hit. Här står en kantor. God dag och tack. En kantor i Malmö. Var det någonstans? Sankt Andreas kyrka spelar jag i. Sven Inge Frisk. Det här var inte precis koralmusik precis. Nej, men när jag inte spelade i kyrkan så springer jag bort till musikhögskolan i Malmö. Och där har jag hittat de här människorna. De är ju examinerade nu allihopa. De har blivit stora. Hör du, åtta glas, kan du förklara namnet? Vi har fått frågan hemskt ofta så att jag har förberett ett svar. Ja. Får vi göra? Det var en väldigt bra fråga, säger jag alltid då. Det är så att det är en tidsangivelse till sjöss och ett bra namn på vår ensemble. Ja, då förstår ni. Ja. Åtta glas! Jag sa i början här att det är mycket tåb. Ni ska också sjunga tåb i år. Ja, hemskt gärna nu, till exempel, ja. Om vi får Tåbs lilla visa om Fritjof och Carmencita, som Kjell Edstrand har arrangerat för oss. Han som sitter där borta vid pianot. Ja, Sandborron, en liten nyförrypad gata. Den ligger inte långt från Rio de la Plata. Nästan i kanten av den blåa Atlanten. Och med pampas bakom sig många hundra gröna mil. Hit kom jag ridan en afton i april. För jag ville dansa tango. Ras, fred, fiol och mandolin. Hördes det från krogen i sadastig. Där på bänken i Maltillo med en ros vid sin varm satt en bedårande rilla kallens. Mamman där vinnan satt i vrån. Hon tog mitt rysen, en pistol och min mantor. Jag bjöd upp och Carmencita sa sig gracias. Vamos a bailar este tango. Carmencita lilla pena. Gör mig inte så besviken. Jag tänkte skaffa mig ett jobb här i butiken. Köpa mig några bara skara och tora. Inte spela och dricka men bara en sviken. Säg Carmencita, det är ändå blott med mig. Säg som du vill dansa tango. Nej, Fritjof, ni förstår musik. Men jag tror inte vi kan stå i en butik. Och förresten sa min pappa just idag.
heller inte köpas för pengar. Min kärlek ger dig priset, skaffa mig men jag blir du dig. Och när vi blir gifta sätta ungar ska du få som kan dansa tango. Ja, vilda takter, tangotakter, tobska tangotakter. Ja, nu ska vi ta mildare tongångar. Och det är väl så att vi vanliga människor som sjunger, vi skulle ibland vilja sjunga melodier som mest solister sjunger. Jag tänker på den här Oscar Mericantos Där björkarnas husa. Men nu ska vi alla vara solister. Vi ska låta kammarkören introduceras så vi får rätta stämningen, nämligen... Det känns faktiskt skönt att få sjunga en sån här romantisk sång. Ofta är sången annars som liksom Hold me tight! Oh, hold me tight! Eller vad det nu kan vara, sån här härliga, raffiga pop. Ja, jag ska inte klara av det kanske, men det är skönt att få sjunga milda, ljuva sånger som handlar om att vara vän och sprida vänlighet över sig. Att göra livet ljuvligt för varandra slutade vi att sjunga i Där björkarna susa. Ja, nu ska vi ta... en sång som Hasse och Tage har skrivit texten till. De brukar ge oss humor men också djupa tankegångar. Och så är det i den här Längtans blå blomma som Schubert har skrivit musiken till. Lasse Bagge har gjort arrangemanget och det är kammarkören som sjunger. Oh,
var en önskeflicka det, levererad utav KFUM-kören. Girl of my dreams, vi har väl alla en sån. Men nu handlar det nästan om en drömflicka, för hon är på väg in i himlen. Hon kommer till himlens port och så ska hon, ni vet, det finns många anekdoter om det. Och så knackar hon på, det är inte Gabriel som står där vid dörren, utan det är Petrus. Och så ska vi höra vad som händer när nu manskvartetten sjunger det. Vid himlens port är en flicka bad. Sankt Petrus, ack öppna för mig. Han svarade: Nej, det gör jag ej. Varför är nu så sträng din dom? Därför att om du alltid var och aldrig kysste någon kar. Därför att du aldrig kysste någon kar. Att du aldrig kysste någon kar. Men flickan helt förstulet log. Vipsgubben hon vid hakan tog. En kyss hon tryckte upp på hans mun. Och Petrus öppnade på stund. En kyss från flickans söta rosen mun. Den öppnar himlen strax på stund. Och alla helgon skrattar då. Men gubben Petrus mest ändå. Och alla helgon skrattar då. Men gubben Petrus mest ändå. Men gubben Petrus mest ändå. Men gubben Petrus mest ändå. Ja, en manskörsvisa från 1800-talet med lite humor i. Det skadar väl inte. Vi ska, jag höll på att säga, stanna kvar där. Nu blir det en gospel nämligen, men mera på allvar. I regel brukar väl gospels ha väldigt tät rytm och intensiv känsla i sig. Och känslan är det väl inget fel på, men rytmen är långsam. När nu nästa gästsolist levererar och sjunger Always Remember. Always remember.
is beautiful, so beautiful. The name of Jesus is beautiful, so Pontare. Roger Pontare, välkommen hit. Du tänkte gå du, men jag måste få prata med dig. Ja, vad trevligt. Roger Pontare som sjöng en gospel. Du sjunger all slags sång, så det passar väl utmärkt i en allsångskonsert. Ja, vi sjunger ju lite mycket gospel i Ramsö, vet du, på Storgatan. Ja. Du låter som du kommer från det innersta av gospelmusikens sydstater, och så kommer du från Ramsö. Ja, visst. Ja. Mycket soul där, vet du. Ja, det är mycket soul i Ramsen. Ja. Annars så sjunger du grig, vet jag, och du sjunger musikaler och... Landkänning. Ja, ja, just det. Men annars har jag hört det ibland storband och jazzmusik. Jo, det var ju synd inte varit någon swinger ikväll. Vill du ha swing? Nej, det vart ju bara två ballader. Ska han sjunga swing, tycker ni? Ja, publiken vill vara med. Ska vi försöka? Vad fan tar vi då? Ja, jag vet inte. Alltså, på egen risk. Alltså. Ja. Ja, om jag sätter igång med en blues så får du hitta på något. Okej, okay, jag testar. Roger Pontare! Jag måste ta lite hjälp. Sen kommer jag säga hu! Där vi är. Hu! Nej, mera. Hu! Yes, right on. Yes, I'm gonna move right the outskirts of town, baby. Yes, I'm gonna move right, baby, the outskirts of town. And your baby just told me you must be out of your mind. That's my deal. Yes, I'm ready in a neighborhood
Fritt fram för Roger Pontar från Ramsele. Ja, det svängde gott där. Improviserat och skönt. En blues. Jag vet inte vad han sjöng, men i det dur var det i alla fall. Ja, hörni, sången, den ger oss så många olika känslor. Det är faktiskt så att någonting viktigt sker i en människas liv, så finns sången där, både glädje och sorg. Jag tänkte faktiskt på vad mycket faktiskt sångledare betyder. Och till det här programmet så vill jag inbjuda några sångledare som har betytt och betyder mycket för oss svenskar. Som har funnits i massmedia och finns i massmedia och ger oss och hänför oss åt sången. Så vi vandrar vidare in i sångens mysterium. Och var ska man börja om inte med den grand old man som hjälpte oss att sjunga för en tid sedan, nämligen Egon Kjerrman! För ingenting kan så som sången ge ett glatt humör som susen gör. Sjung därför ofta och du ska se att snart en kör du hör. Och så sjunger vi: lyssna på mig, på mig, på mig. Och jag sjunger nu för dig. Och du är i dig, är i dig, är i dig. Som en dig för dig. Men säg. Bara serien ifrån Umeå då vi hörde kvinnan som ledde oss och hänförde så hela kyrkan sjöng, nämligen Margit Borgström. Var vi på Skansen och sjöng, och där finns den borneledaren Bosse Larsson. Jag blev så inspirerad när jag satt och spelade. Med sånt ledarskap, det var fantastiskt. Det kändes som om jag var med i kyrkan. Här på ja, nästan på, va? Det var en härlig publik. Ja, du håller på med kyrksång fortfarande. Ja, det gör jag.
Enbart. Enbart, och du håller på inte med stora körer utan med en liten kör, berätta. Ja, det är vår familj. Pappa och tre av våra barn, våra fem barn. Ja. Du håller på med kör också, eller? Nej, det får körerna vara glada för att jag inte gör det. Nej, jag håller på med musiken i försvaret, med militärmusik med andra ord. Ja, du är chef för arméns musikpluton. Chef är jag väl inte, utan jag administrerar plutonen och så vidare. Och handlägger, heter det på finare språk, all musik i försvaret. Hur börjar det här med sång, Egon? Jag började det på så sätt, det var 1955, då hade vi inte tv, då hade vi någonting varje lördagkväll från Karlaplansstudion i Stockholm. Och det började klockan 8, 20 till 21 var det radiounderhållning. Och för att publiken skulle vara i en fantastisk stämning när programmet gick ut i luften, så sjöng vi allsång med människorna som satt där mellan 7:30 och 8. Och sen tyckte då Tage Danielsson, som var producent, att det här var ju så fantastiskt bra. Jag vet inte hur han kunde tycka det, men å andra sidan, han var vänlig man. Ja, så att detta kanske vi kan göra programmet av. Och så blev det ett sångprogram, och så höll det på då 55-65 på Skansen. Och så blev det Egon med Kärman så småningom. Ja, det blev vi sjunger hellre än bra. Ja. Är det du som har myntat det? Nej, det är Tage himself för det. Det är Tage som att du sjunger hellre än bra? Nej, jag har ändrat att det är bättre än hellre. Ja, så är det. Och Bosse Larsson, hörde ni vilken sonor stämma? Det var faktiskt ett högt G, vilken fantastisk tenorstämma då. Vad var det, sa du? Högt G. Nej. Jo. Det är ungefär som är två... Det, ja, det är som 2,40 höjdhopp ungefär. Oj, kanske man kan börja konkurrera med honom höjdhopparna. Han som är bäst nu. Ja. Patrik heter han. Patrik. Ja, i alla fall så är det så att hela Bosse är fylld av sång. Var helst han kommer, var det i Nygammalt eller det är Allsång på Skansen eller andra underhållningsprogram, så sjunger Bosse med en sån här härlig tenorstämma. En applåd för hans tenor! Ja, det är inte så ofta fyra sångledare står så här bredvid varandra, men vi brukar ju pressa andra människor att sjunga. Egon, kan inte du sjunga? Du kan väl sjunga Fjärren vinga syns på. Tack! Fjärren vinga kan du väl sjunga, eller hur? Ja, visst. Fjäril vingad syns på Haga. Mellan dimmas frost och dön. Sig sitt gröna skjul till laga. Och i blomman sin paulun. Missa sken i kärna. På en gång. Jag tror vi ska göra så att vi går ut på ett led här och så dirigerar vi. Det är inte så vanligt att man har fyra dirigenter, men då blir det sång i kubik, eller kanske kan vi säga kvadrat. Och så tar vi en riktigt vacker hymn som har växt sig in i våra hjärtan, som heter Sommarsalm, Valdemar Åhléns En vänlig grönska. Och så blir det fantastisk fyrstämmig stång bland tusen människor här. Varsågod, gå ut. Oh.
ifrån en sprättig evertåb, Fritjof Anderssons paradmarsch, så är det nu dags för KFUM-kören att sjunga en stilla serenad. Manskör sjunger gärna serenad, och nu heter den Stjärnorna tindrar igen. För det är ju så att man blir glad när solen skiner, och man blir faktiskt glad också om man hör en glad melodi. Visserligen så säger man att sång, det ska hjälpa i alla situationer, men det är klart, ibland räcker det inte med sång. Men lite gladare blir man om man försöker en sån här sång. Jag blir så glad när solen skiner, jag glömmer snön som föll i fjol, och alla trötta sura miner, det skämtar bort som stör. Så nu föreslår jag att vi tar den en gång till. Jag blir så glad när solen skiner, jag glömmer snön som föll i fjol, och alla trötta sura miner, det skämtar bort som smör i sol. Och vart jag kringer ser hur alla kvinnor ler, och hur jag glad och fin på denna melodi. Jag blir så glad när solen skiner, och därmed hela Sverige ska. Skönt att brista ut i en glad sång. Nu ska vi ner i en miniatyr, en liten visa. Ni vet att i leden här i olika kören så står det många som sysslar med musik även på annat sätt än bara med kör. Vi har en grabb som heter Per-Olo Brancell. Han skriver och snickrar visor, både text och musik. Och så jag sa åt honom att han kan väl göra så att han sjunger i ett av programmen en av sina visor. Just därför att visan faktiskt är lite annorlunda. Den heter Dopvisa. Och jag har inte hört någon dopvisa förut. Jag undrar om ni har det. I varje fall så hoppas jag att ni ska ta emot den här, jag tror jag vågar säga, gulliga lilla visan som Per-Olo Brancell sjunger. Välkommen fram. För att ge dig ett namn, du lilla som kommit ur kärlekens famn. Nu strålar mot ljus dina ögon till slut, ett möte under stjärnor, ett barn som valdes ut.
Med din lilla hand ska du knyta ett band från släkten som varit till framtidens land. Skrika och skratta för alla som försvann. Låt himmelen höra att kärleken vann. Med din lilla mun ska du kyssa en gång och känna blodet rusa av kärlek och tvång. Men än ligger knytet så självande och spänt, ett eget litet blad upp på livets stora träd. Per-Olof Brandsell, dopvisa. Ja hörni, nu längtar jag efter att få sån här spännande rytmer igen. Och nu är det dags för våra ärade gästsolister från Malmö. Här är de, Åtta Glas! Now won't you listen honey while I say, while I say, how could you tell me that you've gone away? Don't say that we must part. Don't break your baby's heart. You know I loved you for these many years, loved you day and night. Oh, honey baby, won't you see my left me crying after you've gone. There's no denying I feel blue, I feel sad. I miss the bestest pal I ever had. There come a time that I forget it. There come a time when you regret it. Oh babe, think what you're doing. Did all my love for you and grind it to ruin. After you've gone, after you've gone away. After you've gone away. Oh, after you've gone. After you've gone. I feel blue. If you miss the bestest pal you ever had. Oh, there come a time. Now don't forget it. There come a time when you regret it. Sångare från Malmö, Åtta Glas. Ja, hörni, när det skrivs visor och sånger nu för tiden så har inte så många lång livslängd. Vi sjunger dem och gnolar dem ett halvt år eller ett år och så försvinner de. Men några få blir kvar och de blir evergreens som vi alltid sjunger. En av de sångerna heter Anthem. Anthem, den sjungs och den har sjungits in i våra hjärtan. Och nu ska vår gästsolist, en av våra gästsolister, sjunga just Anthem. Roger Pontare! Can possess.
my country such, they rise to fail, and she is eternal long before nation's lines were drawn, when no flags flew, when no army stood, my land was and you ask me why I love her through wars, death, and despair. And she is the constant we don't care. And you ask me, will I live? All the borders, but I'm still there now. Pontare. Vi tackar Åtta Glas. Och vi tackar våra härliga sångledare Margit Borgström, Egon Kärman och Bosse Larsson. Och körerna som har medverkat. Och så är ni välkomna tillbaka nästa... Åh, tack ska du ha. Tack, tack. Nästa fredag då vi bjuder på 10 buss. Chaufförer från Mosambik som sjunger, operasångar världsklass och en dragspelare som kommer att bli av världsklass. Välkommen tillbaka nästa fredag. Men nu, gemenskapssången.